Nästa. Undersök om linjerna 2y minus x är lika med 8. 3y plus 3x minus 21 är lika med 0. Och sen y minus 2x minus 1 är lika med 0. Går igenom samma punkt. Vi ska titta om det gör den. Vi ska först göra de två. Då har vi det första ekvationssystem vi har. Och det är 2y minus x är lika med 8. Och sen vi har 3y och därmed 3x minus 21. Okej? Okay? Är lika med 0. Som jag har sagt innan, vi ska tänka på den enklaste. Så om vi kan dividera allt den här med 3. Så får vi 2y minus x är lika med 8. Och sen har vi y plus x minus 7 då, är lika med 0. Okay. Och sen vi ska lösa ut den enklaste. Så om vi löser ut den här, till exempel om vi adderar båda led med x. Kanske det enklaste är ju, ja. Förlåt för det. Plus x där och sen minus 8 där. Minus 8. Så det här är 0 och det här är 0. Så har vi x är lika med 2y minus 8. Och sen kan vi använda 2an där. Om det här är vår 1an, det här är 2an. Kan vi använda 2an där. Så har vi y och därmed x. Vårt x är 2y minus 8. Minus 7 där är lika med 0. Så har vi 3y minus 15 är lika med 0. Så plus 15 där, plus 15. Så har vi y är lika med 3y är lika med 15. Dividar med 3, dividar med 3. Så har vi y är lika med, vad blir det? Så för den här så har vi x och y. För y är ju 5. Så har vi 2 multiplicerar med 5 minus 8. Då har vi 10 minus 8. Då har vi x som är 2. Så funkar ju. De går i samma. I den där. Vi ska, samma punkt. Så vi ska titta om den här. En annan penna. Om den här då är det samma penna som jag har. Vi tar den där. 2y minus x är lika med 8. Och sen den sista där. Y minus 2x minus 1 är lika med 0. Vi har ju sagt redan att den här är x. Har jag glömt att skriva den 2 där. Okay. X är lika med 2y minus 8. Kommer härifrån. Så. Okej. Okay. Så vi ska använda den igen. Samma sak. Så har vi y minus 2 multiplicerat med 2y minus 8 är lika med 0. Så har vi i minus 4i plus 16 är lika med 0. Så har jag negativ 3i. Sen minus 16 där. Minus 16. Ah, minus 1, förlåt. Vi har ju minus 1 också. Minus 1. Nu har jag väntat där. Så har vi plus 16 minus 1 är lika med 0. Så har vi negativ 3i och därmed 15 är lika med 0. Och sen där har vi negativ 3i är lika med negativ 15 dividerar med 3 negativ 3. Så har vi i är lika med 5. Så för den här har vi också i är lika med 5.
5. Ska vi se om vi får också x som är 2. Ja, vi får också x är lika med 2. Så för den här, om vi kallar den här för a och sen för b. Svaret är ja. Vi ska väl testa först den här c då. Så för c och b. Ska se. Vad har vi? 3i är därmed 3x minus 21 är lika med 0 som vi har omvandlat till i plus x minus 7 är lika med 0. Det är den som vi har gjort innan. Så har vi den här nu då. I minus 2x minus 1 är lika med 0. Så om vi löser ut i nu då, så har vi, om vi adderar båda led med 2x och 1, så har vi 2x och 1, så har vi i är lika med 2x plus 1. Okay. Så om vi ska använda ettan där, om det här är vår etta och det är 2, så om vi använder ettan där, så får vi i. Och jag skriver i plus x minus 7 är lika med 0. I är ju 2x är därmed 1. Den här i som vi har där är därmed x igen. Minus 7 är lika med 0. Så har vi 3x minus 6 är lika med 0. Så har vi är därmed 6 är därmed 6. Så har vi 3x är lika med, den här är 0. Lika med 6. Och då har vi x är lika med 2. Och sen ska vi titta här. Så har vi 2x. 2 multiplicerar med 2. Och därmed 1. Så har vi 5. Så vet vi också att den här x är lika med 2. Och y är lika med 5. Och nu ska vi bevisa den också. Kontrollera, inte bevisa kanske. Genom att använda den här. Min räknare som vi har här. Så exit. Där nu då. Vi skriver de alla tre. Så har vi 2i. Vi har inte läst den. Så har vi. Den första. Vi ska läsa ut den först. Den här första är. För a så har vi ju 2i. Minus x är lika med 8. Så har vi plus x där, plus x, så har vi 2i, är lika med 8 plus x. Dividerar vi båda led med 2, så har vi i, är lika med 8 plus x, dividerar med 2. Det är det första. För det andra, så har vi har gjort innan, där, har vi gjort innan, för c. Så c är ju i är lika med 2x plus 1. Och sen har vi b nu då. Så vi adderar båda led med 2x. Minus 1. Nej, det var b. Den här är b. Och c ska vi göra. Vi hade den här innan. Så har vi i är lika med minus x plus 7. Det är den som vi kommer att använda. Medan ni tittar där så skriver jag i min räknare. Därför ni kommer att inte se vad jag skriver då. Och den första är ju 8 plus x. Det blir därmed 2. Och den andra blir 2x plus 1. Och den andra är minus x plus 7. Okej. Okay. Ska visa den nu. Nu har jag där. Sen draw. Vi ser inte den. Och så tittar vi på zoom. Auto.
Okej, så ser ni där att de träffas i samma punkt. Och vi ska titta om vilken punkt är det, G-sol, intersection. Och den visar inte sig. Men jag hoppas att den där punkten är 2 och 6. Ja, det ser ut så i alla fall.